ピア・ローゼンバーグ・ラーセンさん19歳。 Hello, my name is Pia Rosenberg and I represent Denmark. Miss Finland. マーリット・ハンネル・サロマーキさん18歳。 Hello, my name is Marit Salomäki and I come from Finland and I'm very glad to be here. Thank you very much. Miss Iceland. ラグナ・サイムンズ・ドッティルさん18歳。 Gott kvöld, era mindre bror. Jag heter Ragna och kommer från Islandi. Visst mjög gaman att vara här och jag har haft det mjög gott. Tack för det. Miss Norway. アネット・ビエルクさん18歳。 God kväll mina damer och herrer. Mitt namn är Anette Bjerke. Jag representerar Norge i Miss International. Jag är väldigt glad över att vara här i Japan. Tack. Miss Sweden. スサーナ・マリ・ルンドマークさん21 God 歳。 afton mina damer och herrar. Jag heter Susanna Lundmark och jag kommer från Sverige, Stockholm. Jag är jätteglad över att få vara här och vi har en jättetrevlig tid tillsammans och alla människor är jättetrevliga. Tack så mycket! 彼女